Ibland så tycker jag att jag gör alldeles för komplicerade videor och ibland så tycker jag att de är alldeles för enkla. Som lövbiff till exempel. Ingenting kan vara enklare än lövbiff. Den är färdig att tillaga och bara slänga i stekpannan. Varför ska man göra en video om det? Ja, dels så tycker jag att även om man är duktig och kanske duktigare än vad jag är så kan man behöva bli påmind om olika maträtter som finns och som man gillar. Men som man har glömt bort lite grann. Och dels så behövs det videor för de som är ovana i köket. Enkla video. Och det här är en sån enkel video. Men som också påminner om en maträtt som man lätt glömmer bort. Lövbiff kan ju vara lite tråkigt. Alltså det är ofta lite seg. Och ja, man steker den rätt upp och ner i pannan så blir den bucklig och bara brynt på vissa ställen och sådär, ni vet. Men om man viker ihop dem runt lite fyllning så dels så får man ju en helt annan smak och dels så steker de bättre på det sättet tycker jag. Vi visar lite grann enkelt hur man kan göra en enkel fyllning och vika ihop dem. Man kan göra mer sofistikerade fyllningar, allt ifrån gåslever och tryffel till mycket enkla saker som lite hackad lök eller så. Och det är väl fördelen med den här rätten att den är flexibel att smaksätta så att alla kan få något som de gillar. Så här kommer en kort video om hur man gör lövbiff, fylld löv. Vi gör en enkel fyllning av lök, kapris och dijonsenap som ni ser här. Man kan tänka sig mycket annat. Man kan byta kaprisen mot saltgurka som man hackar. Och ja, man tar det man tycker är godast helt enkelt och fyller sina lövbiffar med. Vi har gjort någonting enkelt här idag. Kaprisen är inlagd oftast i en lag av vinäger och salt. Så den kan behöva rinna av lite grann eller man lägger den på, så här, på ett hushållspapper och kramar ur lite grann. Och sen kan man hacka den om man vill. Lite grovt, den avger lite mer smak då och blir lite lättare att hantera när man viker in den i sina lövbiffar. Men det är inget krav det heller. Och löken har vi också hackat ganska fint. Det här ska ju inte steka något länge så att då vill man inte ha grova lökbitar utan ganska finhackad lök som steker snabbt. Och sen är det bara att montera ihop sina lövbiffar. Man tar lite grann dijonsenap så mycket som man tror är gott. Eller man kan ta vanlig senap också, men dijonsenap tycker vi passar väldigt bra ihop med de här smakerna. Det har ju lite sting i sig också. Och så lägger man på en nypa av vardera lök och kapris och viker ihop sin skiva. Dijonsenapen ger ju smak förstås, men den fungerar också lite grann som ett klister så att de håller ihop. Om man inte är alltför brutal när man steker de här så håller de ihop jättebra med bara det här lilla senapen som klister. Så slipper man tandpetare och såna här grejer som bara gör det krångligt att steka de här köttbitarna. Pressa lite grann extra när man har vikt ihop dem så att de liksom limmar ihop. Det räcker. Och sen är det dags att steka dem. Vi överfyller inte stekpannan för vi vill ha hög värme. Här är lite snabbare hastighet. Salt och peppar på dem på vardera sidan när man steker och hög temperatur och gärna både olja och smör i pannan. Oljan gör att det tål lite högre stektemperatur. Medelhög till hög värme för att de ska bara gå en minut på vardera sidan ungefär. Annars blir de torra inuti. Och har man för låg värme då så blir de inte brynta på utsidan utan mera som kokta. Så hög värme, en minut på vardera sidan, salta och peppra, så är stekningen klar. Så det här går snabbt att tillaga. Och sen är det bara att servera det. Vi åt det här med pommes frites och lite gröna bönor. Man kan tänka sig en sås till eller aromsmör. Man vill göra ett vitlökssmör eller ett löksmör eller någonting. Så kan man ha någonting som matchar smakerna
inuti lövbiffen. Man kan vispa ur pannan och få en liten skysås. Den blir utmärkt god med de här ingredienserna. Och man kan också lyxa till och servera bearnaisesås till. Det går också bra. Vi tyckte inte det behövdes någon sås eftersom det är rätt höga smaker på den här biffen. Och det räcker egentligen tycker vi. Eller också var vi lata. Men det går utmärkt att servera både med och utan sås och extra smör och så. Jag hoppas ni tycker att det här verkar trevligt och vågar på att pröva det här om ni är ovana. Så hörs vi igen snart. Tack för idag och hej!